polynoma. Detta är en illustrationsfigur för polynoma. Polynoma är svårt fundamentalt i matematik och är en generalisering av de linjära ligningarna och de kvadratiska ligningarna vi har introducerat i tidigare avsnitt. Definition. Ett polynom av grad n är en ligning med två variabler på formen y lik an xn och an minus 1 xn minus 1 och så vidare, helt ner till a1x och a0. Hvor an, alltså den sista, är förskälld från 0 och n är då ett naturligt tal. Exempel, första grads polynom. Ett första grads polynom, alltså med n lik 1, är en linjär ligning. Y lik a1x a0. Tidigare så skrev vi på den på formen y lik ax plus b. Det enaste det vi har gjort då är att sagt att a1 kallar vi då a här nu och a0 är b. Och det står det fritt att välja. Exempel, andra grads polynom. Ett andra grads polynom med n lik 2 är den kvadratiska ligningen y lik a2x i andra, anx och a0. I figuren nedanför, den här, så har vi tecknat upp ett andra grads polynom, nämligen detta y lik x i andra minus 1. Så detta här är alltså ett exempel på ett andra grads polynom. Och den här är alltså plottet här nu. Och då ser vi att detta här är grafen till andra grads polynomet med denna blåa ligningen y lik x i andra minus 1. Vi ser oss och nämner också som en digression att här är nullpunkten till denna andra grads ligning. Nullpunkten är då gitt vid ABC-formeln, så detta är andra grads polynom. Och husk, ABC-formeln gäller kun för andra grads polynom och ingenting annat. Exempel, tredje grads polynom. Ett tredje grads polynom, alltså med n lik 3, är den kubiska ligningen. Y lik a3x i tredje, a2x i andra, anx, a0. I figuren nedanför, den här, så har vi tecknat upp grafen till en tredje grads polynom. Y lik x i tredje minus 2x i andra minus x plus 2. Det är alltså denna ligningen. Så här ser vi grafen till tredje grads polynomet, detta. Ett tredje grads polynom har maximalt tre nullpunkter. Och här är det faktiskt ett exempel där vi har nettopp det, tre nullpunkter. En, två, tre. Det har alltså maximalt tre nullpunkter, men det kan ha mindre. Exempel, fjärde grads polynom. Ett fjärde grads polynom, n lik 4, är den bikvadratiska ligningen. Y lik a i fjärde, a4, a, a, x i fjärde, a3, x i tredje, a2, x i andra, anx plus a0. I figuren nedanför, den här, har vi tecknat upp grafen till en fjärde grads polynomet. Y lik x i fjärde minus 5x i andra plus 4. Det är alltså denna. Grafen till fjärde grads polynomet, den här. Lägg märke till att här har vi ett fjärde grads polynom har maximalt 4 nullpunkter. Och här har vi faktiskt det, 4 nullpunkter. 1, 2, 3, 4. Alltså maximalt kan det ha 4, men det kan alltså ha mindre också.